Ska du vara med kanske? Nej, Oskar! Spela en låt istället. Ja, vad ska jag ta då? Ja, ta den här! Nere ut i djungeland satt två negerkilar. Satt så trygga ner vid strand, satt och vässa pilar. Båda börjar gäspa trött, snart nog sov de väldigt sött. Då så hände någonting som ni nu får höra. Så lätt på tå kom en stor hemsk tiger, och han åt upp båda två. Döden blev rätt diger. Sedan han till djungeln gick, där han ödet möta fick. Han blev skjuten av en man klädd i vita kläder. Jägaren tog sitt byte med hem till gamla Sweden, där han lade den i fred, glömde den med tiden. Så en dag dog jägaren, jägaren som blev ägaren till den gamla tigern där, som låg upp på vinden. Sonen gick letande på vinden. Skräck i ögonen han fick, blek han blev om kinden. Tigerns mage öppnes rack, och ur magen klev ett pack. Nakna män med fotlock kväll, två små negergubbar. Slut vår saga får, allt har ju en ände. Frågar ni hur gubbsen mår? Jo, de återvände till det land de kom ifrån. Tigern tog dem med till låns, men sen dess har ingen hört någonting från någon. Bra, Pysen! Var du lärt dig spela gitarr på det sättet? På fritid, fanjonkan. Musiken är hela mitt liv, fanjonkan. Det låter intressant.